till skolan, över höga berg och stora savanner. Sist men inte minst har vi många släktingar från de fattiga länderna, och när vi pratar med dem i telefon så berättar de hur de har det, och då blir vi ledsna och oroliga. Hjälp mina barn, hoppas att ni lika gör och får det.
som har mycket makt och kan hjälpa hemlösa och fattiga barn. För det första undrar vi varför ni med mycket makt inte hjälper barn som har ett svårt liv. För det andra så finns det barn som krigar mot död. De får en chans att gå i skolan och få utbildning. För det tredje finns det många barn som förlorar sina föräldrar, bröder och släktingar. Så sist men inte minst, snälla ni, hjälp barnen i världen. Thank you.
lämna sina familjer för lite av mat. Jag tycker att barn ska bestämma om de vill kika eller inte, men jag tror att de flesta inte vill. Många barn har ett väldigt svårt liv. Vi får jobba hela dagen för att få mat eller pengar. Många barn blir skadade av föräldrar eller krig. Många blir sjuka och dör för att dricka smutsigt vatten eller äter dåligt mat. Några förstör deras hus eller har inga pengar för att bo kvar. Några barn bor på gator, andra barn har trycka och kläder, men barn i många länder har inget hem eller kläder och andra saker. För alla försöker att få ett bra liv. Alla barn har rätt till att leva, alla barn har rätt till fred, barn har rätt till alla uppgifter, de har rätt till fred och till liv. Barn vill vara barn och dill och fri. På dagen är jag glad, försöker vara modig, men på natten är jag orolig, en känsla av att jag inte är till. Eller så känns det av att fred kommer till.